passa a corpo. Oh! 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 Jag måste gå med på gymmet.
Tack för den! Ja,
du tycker det är så kör. Ja, det var inget fel i det. Mycket bra. Mycket fint med mindre degagé så vi kan träffa. Yes. Mycket bra, men det var ett utfall där. Ja, mycket bra. Yes. Nu ska du komma upp där. Ta nu en i sikt, ta en i kvart och så tar vi en tredje också. Ja. Vippe. Stänger den ändå med, kom fram igen. Ja visst. Då har vi sista i sikt.